Hej, jag heter Ylva Nilsson, jag är journalist och jag har bevakat EU sedan 1988. Så jag har sett ett antal valkampanjer under den tiden. Och den här valkampanjen som vi har just nu om EU är lite annorlunda. Bland annat för att den började mycket tidigare än andra år så har det börjat. Kanske bara några veckor innan själva valet. Och också för att massmedia, nyhetsredaktionerna har satsat fullt ut med utfrågningar och valkompasser och så här fungerar EU. Så det har varit mycket och från politikerna så har det störtat förslag av alla möjliga olika sorter över oss. Sammantaget så blir det nog ändå lite cirkus tror jag för väljarna, för de ska förhålla sig till ett EU-val efter att inte ha hört i stort sett ett ord om Europaparlamentet på 5 år. Och de lyssnar på politiker som har struntat fullständigt i Europaparlamentet i 5 år. Utfrågade av journalister som för sin del inte alls har följt vad som har skett de senaste 5 åren i Europaparlamentet. Så lite snurrigt blir det hela trots allt. Det är många journalister som gör ambitiösa försök just nu i utfrågningen av kandidaterna att titta först på hur de har röstat i Europaparlamentet. Eller om de har haft rapporter och vilka rapporter. Och det där är svårare än man tror. För så snart man talar om för en parlamentariker, ja men du har ju röstat si, du har röstat mot barnrätt eller du har röstat för någonting otäckt, så är det väldigt, väldigt lätt för ledamoten att svara att ja, men det gjorde jag för att det där tycker jag inte EU ska lägga sig i. Eller det var ett ändringsförslag, eller det går lätt att vifta bort sådana saker. Och fördelen just med den här rapporten som Susanna Kierkegaard har gjort det är att den tar ett helt grepp, ett riktigt, riktigt brett grepp över i stort sett alla aktiviteter som några parlamentariker ägnat sig åt under sina 5 år. Och egentligen är det bara genom att ta hela paketet, rapporter, uttalanden, röstningar, ändringsförslag, närvaro, vilka man sitter tillsammans med i parlamentet. Och först genom att ha hela bilden så man får en ganska ärlig bild av hur mandatperioden har varit. Om ledamoten i fråga har gjort sitt uppdrag, om han har gjort det han lovade väljarna innan han kom dit ner. Så egentligen så skulle man önska sig att det blir en slags mall för hur Europaparlamentariker bevakas i framtiden. Nu tror jag kanske inte att det blir så väl, för jag gissar att det har tagit väldigt mycket arbete och mycket tid att göra den här rapporten som Susanna har gjort. Men hoppas kan man ju alltid.